Vi kommer ju inte ens vidare till topp 40 då. Men vi ser det ju som att jag menar sån jäkla uppskattning, sån jävla, alltså det kom varje dag, det kom drällt in med byggrör som har pratat med andra byggrör som har liksom sagt att ni måste gå och titta på Chagen, och det är Rick Door och Kinding och det hela och massa såna här lite kändisar. Barry McQuarrie var det med sin fru och dotter, och det var helt lyriskt det också. Så att det... Efter SEMA, vart får ni då? Alltså, när SEMA tar slut och så åker ut till det SEMA Ignited, det är det här som ut på parkeringen där då. Och det var det en jävla Eriksgata också, fick åka ut ur hallen och in på det där parkeringen där, och det var ju liksom kantat med hur mycket folk som helst, och det var ju jäkla jubel där. Så det var ju riktigt skön, och där var vi ut på den här parkeringen och spelade musik i flera timmar, och ja, det var riktigt trevlig stämning där faktiskt. Ja, det är härligt. Men sen blev det Jay Leno i Los Angeles. Ja, sen då så hade vi ju blev inbjuden till Jay Leno tidigare redan innan vi åkte hemifrån. Men jag ville inte gå ut och säga för mycket för jag vet hur det skulle bli då. I och med att, ja, du inte ens provkört bilen innan. Och det var lite justeringar som vi höll på. Jag hade ingen tappgasen här, så vi höll på att strul med styrsystemet, men vi fick ordning på allt det där i alla fall. Men ändå, det är ju klart, det är inte ultimat att vara ute i Los Angeles och köra med en bil som man knappt... Jag har ju knappt kört den liksom, så det har ju varit helt hysteriskt egentligen alltihopa. Men peppar, så ja, det har gått bra. Sen har vi ju blivit inbjuden till en jäkla massa shower över hela USA. Men ja, vi har sagt att vi får se hur vi ska göra när vi lämnar bilen då, för att vi har ju en kompis som bor i Texas som tar hand om honom. Äntligen så lämnar vi kvar bilen här och gör en liten turné här i USA, januari, februari, mars. Eller också så tar vi hem en, ja, ganska relativt snart. Alltså det, vi får se, man landar nu efter det här, och så får vi liksom lugna ner och se vad som händer helt enkelt. För att det var ju jättekul att åka runt med en här, men samtidigt har man ju inte ekonomi och gör det liksom. Man måste ju jobba också. Så att, SEMA i sig, även om just Battle of the Village var ju en riktig jävla besvikelse, men det är jättefina bygg, så att man ska inte... Men samtidigt så har ju vi någonting som de andra inte har. Vi har en helhet med stereon och hi-fin, och det är ju att vi kan stå och spela i montern, och det är ju att publiken är helt lyrisk liksom. Det drar ju dit folk, alltså det blir som en extra showgrej, och vi stack ut, det gjorde vi verkligen. Absolut, inga diskussioner. Har du fått några köpare? Ja, jag har två stycken som var riktigt seriösa där från massa. Men de stack ut hemma kort på mig. Jag sa att jag ville inte sälja. Jag sa ju nej, bestämt nej. Men... Kommer den här att hamna bredvid den svarta nu i garaget eller sen? Ja, vi får se. Jag kan säga så här. Jag skulle ha lättare att sälja den här bilen än att sälja den svarta. Ja, det har varit jättebra faktiskt. Jag har ingenting att klaga på.